Vi vill köpa vi. Nu har man förstört mitt liv. Helvete alltså, jävla maktbitar. Vad fan har han gjort dig? Han har gärna inte. Jag snodde att han tillbaka 20 spänn som jag gav. Han får skylla sig själv. Han hämtade inte. Jag gav han 20 spänn för att jag skulle hämta Kimnon. Och sen så gav han 20 spänn för att han körde och så grejer. Så kan inte köra hem oss. Så det är därför jag tog tillbaka dem. Jesus. Och shit, jag tycker bara att det hänt samma sak på den här filmen. Nej, det var nog den här filmen. Ja, det var bara en första bränsle faktiskt. Rumpa! Man fan sätter den andra på grilling nu alltså. Det blir lite party här. Ja, Max får bli lite party. Grill? Ja, men fan snackar om Max hela tiden för? Men det är hans jävla strumpor! Kolla, nu börjar den andra börja. Jävla skärt för det. Där borta kissade jag. På den där bussen passade. 30 kilometer i timmen. Max måste stanna i. Och så har vi kanske mer. Jag får bara känna mig. Ja, det kommer en moppe. Det är sjukt morgon, vi sitter som ett två idioter. Vi grillar. Jag har bara lukat den här. Fy fan. Ja, jävlar. Jesus. Det luktar bränd och tvåfett. Det luktar bränd och strumpor, så gör jag mer. Tvåfett också, fan, det är en maximilien. Jävla marängsvish. Jävlar, nu börjar rika. Skitgott kille! Och Max var skitgott kille! Han maxade gärna kåt. Jävlar vilken bra fråga. Fan, man dör ju fan om man ändras in den här skiten. Man dör ju fan om man räknar ner om man andas in hans hela tåser. De var rena. Fy fan. De var inte alls rena. Jag vill inte få den här skiten på mig. Det är ändå en tåsätt, även om det tvättades. Det är fortfarande han som har tåsrom.